Ja, det är jag igen. Jag kan inte låta bli att reagera över den så kallade våran landsfader statsminister, och han är idioten Löfven, som proklamerar att folk ska undvika köpcenter, de ska inte undvika trängsel, man ska inte gå och handla med det nödvändiga och så vidare. Och vad gör fanskapet själv då? Jo, han går in i en galleria. Morgan Johansson handlar precis en julklapp till sina föräldrar. Dan Eliasson åker till Kanarieöarna, för det var nödvändigt. Samma i moderatbug. Han åkte också till Kanarieöarna. Hon Magdalena Andersson, hon åkte upp till fjällen och åkte skidor. Lena Hallengren, hon åkte och gick in på en galleria i Kalmar och handlade. Alltså ni fattar ju själva, de här jävla stoppskotten, de driver ju med oss. De säger till andra människor vad vi ska göra, men de lever ju för fan inte själva upp till vad de säger att vi ska göra. Det gäller tydligen till dem. Den ena jävla åkjäveln efter den andra poppar upp med att bryta de här jävla reglerna, så de står och skryter dem och pratar med sina jävla konferenser och podier där de står och tjatar. Ha? Vad är det för jävla förrädare, de här människorna? De är för fan sinnessjuka i huvudet ju. De skrattar åt oss, gott folk, jag lovar. De skrattar åt oss och hånar oss som inrättar oss i ledet. Jajamän, statsministern Hallengren, jajamän, Damberg allihopa. Och så gör de tvärt emot själva. Alltså jag blir ju så jävla rosenrasande, alltså, så det är inte klokt. Hur är det möjligt att dessa idioter kan sitta kvar i regeringen och styra det här vanskötta landet ännu mer? Det är för mig helt obegripligt alltså. Tycker gärna att jag är dum i huvudet och har fel åsikter. Jag köper det, jag tar det. Men det är vad jag tycker och tänker och mina åsikter, och det står jag för. Och det behåller jag för mig själv också sen efter detta. Men jag menar, ni fattar ju själva, det är ju rena parodin, det är ju rena Jönssonligan det här vi har i regeringen. Vi har en plan. Jajamensan, vi ska ut och resa, vi ska handla och vi ska... Men! Svenskarna ska vara vanliga människor, håller hemma för helvete, gått ut och handlar. Tänk på smittspridningen, ja. Åh gode gud, ja det är ju fruktansvärt det här. Alltså jag kan inte bli, jag kan inte bli att göra det, säga det eller skriva eller spela in det här. Jag kan inte det bara. Den ene efter den andra poppar upp i de här jävla politikerna, bland politiker. Och sen står de och ber om ursäkt, och det var ju omdömeslöst gjort om, men det var ju fel och så vidare. Vad fan skiter inte vi i det? Du borde ha tänkt på innan du satte dig fot på planet i ett jävla arsle, ha? Dra åt helvete, avgå med er allihopa. Bye bye! Enkelt som fan, inga problem. Nu har jag brutit med ett nyårslöfte också, men det skiter jag i. Löfte till på det brutet. Det var en liten paus, bara eller passus som man säger, va? Så jag ville bara belysa detta. Tjingling.